Egentligen kan jag inte göra så där, för att det här är en specialguidning som har betalat nere i hotellet för detta. Är det det? Ja. Det här är de första vilda djuren, det finns inte ett djur hela vägen nu. Jag har flyttat någon annanstans, det kan ha varit Lycksele, det var någon annan djurpark i Sverige i alla fall.